Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm från det soliga och hippa Södermalm på Stockholm. Ja, vi har kommit in i mars. Ja. Därför måste vi utnyttja solen som skiner på så bra och skapar vårkänsla. Ja, precis. Vi har fått sitta inne hela vintern. Så att det är inte särskilt trevligt. Nej. Och gör det varje gång, särskilt inte nu när solen skiner och det är hyfsat varmt utomhus. Precis. Och när vi ändå befinner oss på det hippa Södermalm tänkte jag att vi ska ju prata om Mellon som börjar nu till helgen. Eller hur, Lennon? Nej, ja, inte mycket va. Jag undviker gärna. Det är inte min starkaste gren. Nej, inte min heller. Den var kul en gång i tiden fram till millennieskiftet kanske. Ja. Och sen började det balla ur helt med 15 deltävlingar. Allt låter likadant. De sjunger inte på svenska en gång. Och det är mer fokus på att vara woke än att sjunga. Alltså jag har ju bara sett bilder ifrån det här eventet. Och det ska vara trans, det ska vara mångkulturellt. Det ska vara liksom, man lägger fokus på fel saker. Sen hör jag ju vissa av de här låtarna spelas upp på radio. Det låter som det vanliga skvalet. Det finns ingen hjärta i det. Nej, allt låter bara hyperkommersialiserat och tondövt. Alltså. Ja. Det är bara några få rader man sjunger som hela låten sen blir en enda återupprepning. Det är hemskt egentligen. Ja, usch. Vi tar avstånd från Mellon. Ja, precis. Ja, men det var kul en gång i tiden, som den jag skickade dig från 1988 års Mello. Det var alltså mitt födelsedag, bangen explosionen bakom Peder. Det hade passat bra idag om inte hade... Ja, precis. Klockren låt. Ja. Det hade väl inte fått spelas idag. Men... Nej. Men kul var det då. Det var bättre förr. Det var bättre förr. Men det ska vi inte prata om idag, för idag ska vi bruka lite allvar också. Ja. Och vi ska ju prata om det här hemska som pågår just nu. Mer eller mindre indirekt. Men det är den här polariseringen i samhället kring en rad frågor. Ja. Men nu kommer det sig att Sverige har blivit så polariserat på sistone? Är det för att vi har haft enpartistat i 100 år eller är det myndigheter? Hur kommer det sig att... Folk är ju fastän uppdelade kring allting, minsta lilla fråga. Ja, men jag har tittat på det här och hur polariseringarna ökar. Och jag kan ju se där det startade på allvar. Det var när SD kom in i riksdagen. Början på 2000-talet, 2006 var det va? Eller 10. Ja, 2010 var det, precis. Men när de var nära så vet jag, valet innan där så var det väldigt mycket spänningar och väldigt mycket rasism. Och jag pratade mycket med folk då som... var nyfikna på SD och det skapade konflikter i familjen. Men sen har vi ju sett då att man har byggt polariseringsströmningar därigenom. Klimatet, pandemin, kriget i Ukraina, invandringsfrågan. Alltså man har ju liksom skyfflat in ämne på ämne på ämne i det lilla och det stora som har skapat så här olika läger. Och sen har jag sett liksom hur det har vidgats hela tiden. Där det har blivit så aggressivt alltså. Från politik till massa andra händelser. Och prata klimat, jag menar, eller pandemi, eller vax eller inte. Har ju skapat så otroligt mycket splittringar i familjer. Värre tycker jag än det som har varit inom politiken tidigare. Ja, det är hemskt att se och man upplever ju det i sin vardag också. Jag var ju med om det här om veckan på gymmet. Man pratar ju lite med folk, alltså, du vet, jag känner lite folk med tiden, småpratar och sånt där. Och då började ju en av de här som jag kände lite grann, jag pratade om att han följde amerikansk inrikespolitik. Genom CNN, MSNBC, ja, många av de här så att säga woke-kanalerna. Och han tyckte att Donald Trump skulle sättas i fängelse. Men jag kontrar med det här, men jag tycker Joe Biden, eller Biden så kallar han, bör sättas i fängelse. Bara, då tror jag det är lika bra att vi inte pratar med varandra. Ja, eller hur? Ja, och han skulle vara 30 år äldre än jag, men han betedde sig som han var 30 år yngre, det vill säga i förskoleåldern. Ja, men det är så tydligt att det blir så aggressivt, alltså de vägrar att ta diskussionen. Och då har jag funderat på, oavsett vänstern eller vilken nu den är inom de här rörelserna, varför de aldrig tar en diskussion. För jag vill ju debattera min anledning och utveckla den. För jag har fattat att de har ingen kunskap om ämnet. Utan de har bara en trosats.
Och börjar man då liksom peta på vad de egentligen vet, så faller hela bygget samman, och det vill de ju inte. Så därför så liksom avfärdar man istället. Jag menar, jag har ju testat att diskutera med vänstern som har haft en viss åsikt, och så har ställt en fråga, så har de ingen svar, och då tycker de inte jag är kul längre. Så att det är precis det här, för det blir så aggressivt då, och sen så rädda hundar skäller, rädda människor skäller. Ja, men exakt. Och särskilt om man aldrig, om man har levt i en bubbla, som jag tror den här gubben hade gjort i hela sitt liv. Det är ett övre medelklass och alla tycker ungefär likadant. Man rör sig inte utanför liksom där man bor ungefär. Och så kommer det någon bara helt plötsligt som ifrågasätter ens världsbild. Då finns det bara, vad finns det folk som tycker så här? Ja. Nej, men jag förlorade ju massor med vänner som i och för sig, alltså jag var ju glad att då avslöjade de vilka de var, just i det här att de smög undan för att jag hade en annan åsikt. Och det blev ren komik i det. Jag hade ett par till exempel just i det här med amerikanska valet där jag ansåg att, ja men Trump, han verkar ju ganska odräglig som människa, men jag tittar ju bara på resultatet. Han startade inga krig, arbetslösheten minskade, jag tittar bara på resultat. Då var det ett par som jag umgåtts väldigt mycket med som bara försvann. Men livet har bjudit mig möjlighet att jag stöter på dem så här när de inte kommer undan. Och då har jag märkt att de inte på något vis pratar om det här. Liksom, utan då ska de vara så himla kärvänliga och trevliga. Och då har jag kunnat säga så här, men nu har du blockat mig på Facebook. Du har försvunnit ut med mitt liv. Och nu ska du sitta här och försöka bjuda mig på kaffe och le ungefär som gamla tider. Hur ska du ha det egentligen? Och det blir ju så besvärligt för de här människorna. Ja, men det blir ju det. Och vem är det som har drivit på den här polariseringen? Är det medierna? Eller är det politiker? Och jag skulle säga att de är de högsta ansvariga. För man målar ju upp det som att det är antingen svart eller vitt. Mm. Och det här är det enda vi har att presentera. Så då presenterar vi det. Och man vill inte få folk att tycka annat. Ja. Jag tycker SVT är ju mästare på det här. Ja. Att driva. Ja, nej, men alltså. Jag själv som har jobbat inom svensk media och sen efteråt verkligen upptäckt då att de har ju hela tiden en agenda. Alltså nu senast var jag med i P1 Konflikt, ett program. Och jag fattade ju, jag var mer nyfiken, jag visste ju att det skulle bli så här polariseringar. Och ändå utmanar ju de med att ni ska vara så här oberoende och opartiska och oreligiösa. Alltså ni ska vara allting är väldigt på er. Ja, men det kan vi hålla och du får frågorna i förväg. Men jag vet ändå när man kollar upp de här människorna att det är ju miljöpartister och vänsterpartister som sitter där i kulturredaktionerna. Det kan inte bli på något annat sätt än att jag ska bli den fula och sen tar man in Expo Jonathan Lehmann och han blir den gode. Det är liksom varje gång och jag ville bara gå in och checka att det verkligen var så. Och sen dokumentera alltihopa ordentligt. Så att det är så här sorgligt. Och vi betalar ju för det här. Vi betalar för att bli förnedrade. Vi betalar dyra pengar också. För 9 miljarder om året öses in av våra skattepengar. Ja. Och de ljuger för oss. Ja. För den största lögnen står på deras hemsida att de är opolitiska. Men det är ju bara att titta på nyhetssändningarna. Vilka bjuder man in? Ja, det gör han Greider varenda gång. Eller Anders Lindberg på Aftonbladet. Eller någon expo-människa som man har som källa. Och det här är ju människor som aldrig varit ute i verkligheten, som har mobbade och felavlade från början. Som nu försöker liksom hitta någonting. Alltså, det här är bara så här, det är ett stort skämt. Ja, och det har väl kunnat fortgå mest för att folk inte satt sig upp mot de här som har polariserat. Att inte sagt ifrån. Ja. Har svensken varit för feg? Har svensken krypit för mycket kanske? Ja. Ja, men man brukar ju hävda att svensken inte varit utsatt för konflikt eller krig under 200 år. Det har ju alla andra. Så man har ju blivit mer sammanhållande, mer skeptisk mot information, desinformation och så vidare. Man brukar säga att efter ett krig så håller det här i sig 3 generationer. Och jag kollar ju Finland och nu är man inne i generation 4 och 5 där. Och då har man kunnat liksom börja plocka ner och gå i den här woke-kulturen i Finland också, va? För de som stod emot, de håller ju på att dörra ut och de försvinner ju. Så att vi har Sanna Marin som är en sån här globalistexperiment som sitter där i Finland. Ja. Vilket, alltså äldre finnar är totalt emot liksom. Men vi ser ju det att vi har massa agender som styr hela tiden som gör att det blir vokaniserat och det blir som en cancer in i myndigheter. Så allt sunt förnuft sopas bort.
Ja, det blir allt mer påtagligt. Alltså ja. Med tiden, den här så att säga woke-kulturen, eller så kallade woke-kulturen ja. Som har spridit sig och som syftar, vars syfte är att ja. Polarisera. Det finns ju en amerikansk kanal, YouTube-kanal bland annat, den heter The Young Turks. Vet inte om du har talat om det? Nej, det har inte gjort. Jag kallar dem för The Young Turds. För att det är ju skitkorvar som nästan kommer ur deras mun när de pratar, låter det som. För att det här språket, alltså de som polariserar, de slänger sig med mycket känslor. Det är för att väcka ja. Folks känslor. Ja. Det är en form av psykologisk krigföring mm. i allra högsta grad. Och den är viktig att känna till. Ja. För att det är det som ligger bakom, att trigga igång folks känslor. Och få ge dem bilden av att så här är det. Ja. Så här ska ni känna varje gång ni hör den här personens namn. Mm. Och det märker man ju, folk reagerar som bara ryggmärgsreflex när mm. de hör vissa namn. Typ ja. Jimmy Åkesson eller vem ja. Det kan vara. Precis va. Och jag menar, vi ser ju såna här hiskliga saker som kommer ut då, att Tidö-gänget när de vann valet, jag menar, då kom det ju såna här bokröster såhär, nu kommer alla att utvisas, nu kommer det att bli ditten och datten. Alltså jag har hört såhär skräckexempel från folk liksom. Och sen de gamla ledarna hakar ju på det, som Magdalena Andersson som sen såhär, nej men ingen ska se att det är vi som har ställt till eländet under 8 år, utan nu ska ni reda upp det här väldigt snabbt, annars gör ni inte det så är det ert fel helt och hållet va. Och folk hakar på den här grejen. Jag har haft diskussioner med människor som på allvar trott. Ja, men jag är ju adopterad när jag var 1 år gammal från Sri Lanka. Nu kommer jag kastas ut när SD får styra. Jag bara, var har du fått det ifrån? Nej, men det har jag hört. Alltså ingen faktagranskar. Utan det är bara så här, jag har hört från någon annan bok som hört det från tredje bok. Liksom. Fullkomligt vansinne. Ja men exakt, och då styrs jag av känslor och inte av sunt förnuft. Ja. Och det hemska det är ju att har man så att säga följt sådana här mainstream media allt för länge, då blir man att de går man igång automatiskt på känslor. Man vill inte så att säga undersöka hur är läget egentligen. Ja. Finns det någon substans bakom? Bara, nej men det är så att de säger så. Ja. Absolut, och jag har sett skillnad också på vänstern, för att när jag verkligen liksom rasade igång i debatten 2015-2016, då var det så här att jag kunde ta en egen erfarenhet, då kom det hela tiden från vänster, har du någon källa på det där? Så körde de då. Sen vändes det till det här att de blev känslostyrda och så släppte de själva det här med källorna. Och kommer du med källor så kommer de att felförklara källan som kan vara... För det är ganska roligt att ta då SVT som en gång råkat skriva rätt, eller DN har tagit upp det här och hänvisat till det. Då är det fortfarande fel källa, för det är fel avsändare som sitter där. För de tar hela tiden att om du säger bu, då är du rasist. Men säger Magdalena Andersson bu, då är det rätt. Så att man hela tiden avskiljer inte liksom, man bara väljer vilken avsändare som säger rätt sak. Är det fel avsändare blir fel, fast det är samma sak. Det är helt galen metodik i det här. Ja, verkligen. Och det kallas ju söndra och härska, den här metoden. Ja. Och den har ju använts sedan urminnes tider. Så om man sår split i befolkningen och får sen lättare att kontrollera dem, då kommer man med lösningen vad som ska motverka all den här polariseringen. Och det blir ju någon myndighetsdirektiv om att nu ska vi motverka desinformation. Mm. Ja, men det är ni som bestämmer vad desinformation är tydligen. Och om det nu är desinformation, varför ska ni då bekämpa och motverka den? För att då är det väl lätt om det är desinformation att bara, att säga, motsäga den. Eller att bemöta den. Absolut. Men det kan man ju inte, utan då måste den bekämpas. Ja, men då finns det väl tecken på att det är man själv som kanske kommer med den. Ja. Nej, men det här jag försöker utbilda människor psykologiskt i. Att är du trygg i din sanning, är du trygg i det du säger, då är du också transparent och du tål motsägelser. Men hela debatten, om vi tittar löpande, är att all avvikande åsikt eller ifrågasättande blir direkt någon form av kort eller smutskastning eller någonting annat. Så att det är liksom så det här har funkat, och då blir jag misstänksam. Och sen så säger man att du är konspirationsteoretiker om du sitter och gissar på det jag inte har lämnat ut till dig, din hemlighet där. Det är så här, ja men vi är tvungna att bara gissa för att ni inte är transparenta, era jävla hönshjärnor. Och det är så jävla dumt, så att liksom, jag är ju bara oerhört rätt på den här idiotin. Ja, jag med. Och sen så köper ju folk det, nej men vad bra, då
får vi ingen mer desinformation här nu mer, för det kommer myndigheterna att se till. Det betyder ju tecken på att man själv har varit utsatt för den samma under hela sitt liv, om man, ja, om man nu känner så, det första man gör. Ja, och sen har du ju kappvänderiet inom politiken också, att ena sidan kan man ha åsikten och kritiserar man den är man dum i huvudet, sen något år senare så säger de precis det du själv sa. Man brukar säga att det tar 6-12 månader ungefär innan en konspirationsteori faktiskt blir en sanning. Eller som någon översatte konspirationsteori med att det blir en spoiler för myndigheterna. Liksom. Man verkligen kläcker sanningen istället. Då. Ja, precis, men hur motverkar man polariseringen? Att det är inte bara så att säga från meningsmotståndare som den här så att säga... eller som den här uppdagas alltid, utan det är så att säga ens egna led också, och ja, det är nästan bland det värsta, att folk som ska liksom stå upp för frihet och sanning och rättvisa och allt det där, de skiter i det där så länge någon som står på deras sida inte lyckas, så är det bättre, och att allting går åt helvete än att en person lyckas och att allt går bra. Ja, det är det sjuka. Ja, nej, men det har varit mycket anklagelser om så här, kontrollerad opposition gentemot varandra, om man säger i oppositionsleden. Och det blir bara så här, det är som en polare kallar de här människorna som polariserar för partiella dissidenter. De kan tycka att den där tårtbiten verkar falsk, men hallå, det är samma kreatör av alla tårtbitar i tårtan, det är inte bara den tårtbiten. Tror du att de här är mer rätt än den där infekterade tårtbiten? Liksom, men de tänker partiellt att jo, men jag håller med om invandringen är jätteläskigt, men vaccinet måste vi alla ta. Det är liksom där de kan ligga. Och jag blir bara så här, men hallå. Och samtidigt så finns det då det här, jag själv blivit kallad för kontrollerad opposition flertal gånger. För att jag har jobbat inom svensk media. Då har teorin varit att jag egentligen numera hela tiden har jobbat för TV4 som infiltratör. Det är så här, och det är verkligen så här, nationalister som har anklagat mig för det. Det blir bara så här, är du helt dum i huvudet? Och jag menar, jag orkar inte med liksom, jag lägger ingen energi på de här debatterna, för det kommer ju från människor som inte har två hjärnceller som är kompisar med varandra. Och ni hör idag, jag är ganska förbannad och trött på det här. Och det behöver jag vill att folk ska börja bli förbannade på de här rena dumheterna. För inom vår sektor måste vi hålla ihop. Och en av de som polariserar mest, om man ser på riksnivå, är SD. SD har jag följt i och med att jag jobbar som konsult åt dem. Det är bara så här. De har själva varit mobbade men blir mobbare. Och sen sitter de och mobbar andra som inte inom leden kan bli utsparkade för att de inte håller med. Så de blir som de som de själva hatade. Vilket jag tycker är katastrof. Sen ser jag samma tendenser inom våra oppositionsledare. Man sitter i sina YouTube-kanaler och liksom kastar paj på varandra. Det är bara så här, är ni dumma i huvudet eller? Det är verkligen så. Ja, så har man ju tänkt många gånger. Och det är ju som sagt, det värsta är att belackarna kommer från de egna leden. Ja. Och inte från de liksom verkliga meningsmotståndarna. Ja. Men vi hör ju ljuden här på Södermalm. Det är inte så lugnt här. Det är mycket polisuttryckningar och grejer här också, ska du veta. Och det är lite så här symboliskt för liksom Stockholm. Ja, och jag tycker det är liksom bra bakgrundsljud så här med polisirener. Landet befinner sig i kris. Punkt. Ja, det är också strömavbrotten här på, som du har berättat om. Ja, jag hade faktiskt ett strömavbrott innan jag gick och träffade dig. Ja. Så boom, slocknade allt igen här. Ja, man kanske får det man röstat på, så att säga. Då många ger de rödgröna sina röster. Då blir det ju förnyelsebar energi för hela slanten. Ja, eller hur va? Nej, men jag tänkte på det här söndra härska som du sa. Ja. För romerska kejsarna jobbade ju, de var duktiga på det här. Och de använde ju bröd och skådespel sen för att liksom få folk att bli lite lugna. Gladiatorspelen var ju dåtidens Mello. Ja. Och jag ser ju Mello idag också så här. Så länge Mello funkar så är allt bra. Det kan vara hur skitigt som helst, men det blir så här, man kan sitta och bara, men det är fortfarande Mello. Och jag har chips och jag har cola och jag har min tacos och all skräpmat liksom. Ja, eller hur va? Men om man läser historia lite grann, vilket jag gjort väldigt, väldigt mycket, så ser jag ju liksom att det är samma trender hela tiden. Slå split mellan grupper, skrämma upp dem som fan, skapa oro och sen rädda dem. Då ökar man makten. Hegels dialektik. Ja.
Precis va. Ja, och hur gör vi då? Alltså vad kan man göra så att säga på individnivå för att motverka? Jag vet att det finns ju hopplösa fall som man inte kan, vill försonas. Ja. Även om man är öppen för diskussion och allt. Man ja. Kanske ska lämna dem där hem till att börja med. Ja, men det är ju ingen idé, och man ska inte kasta pärlor för svin, och det finns mycket svin runt omkring oss, och därför ska man ju stänga de dörrarna bara, inte ge dem näring. För jag tycker det är lite beklagligt när jag ser vissa YouTube-kanaler som har blivit svartmålade som ska sätta sig och göra en ny video och försvara sig mot det här påhoppet. Ja. Det är bara så här, men du gick ju i fällan. Ja. Den där fick ju rätt genom att du blev upprörd, och så skjuter du budbäraren. Jag menar, istället så handlar det om att liksom stänga av allt det här. Och sen att vi som kanske är betraktare går in och stöttar de människorna som vi ser är utsatta, som vi gillar. Och så kanske vi kan säga ifrån istället. Och mycket är det här att bojkotta de som håller på med polariseringen generellt, va. Slår det på deras plånbok, tycker de inte det är kul, va. Jag menar, vi kan ta det affärsmässigt. H&M la jag ut här om dagen. Är just det här. Går in och tar så här H&M-reklam. Du känner inte igen dig. Det finns inte en vit människa i deras reklam och bland deras kläder. Och det här är svenskt företag. Det är också en polarisering. Ja, men vad gör jag? Tappar lusten att gå till H&M. För jag kan inte identifiera mig som kund. För de vill ju uppenbarligen ha Hallå Afrika som kund istället. Så att för mig blir det liksom att man stöter bort dem. Och samtidigt företag som vågar då stå upp för våran kultur. Ja, men skitbra. Men det är självklart att en annan mångfald får vara med. Jag menar, men när det blir 100% mångfald och inte oss själva som får vara med och visas. Det blir också en polarisering där man stöter bort oss. Ja, men exakt. Det kan man göra så att säga, slå mot de här företagen. Mm. Eller så att säga, inte gynna de företag som faktiskt stöder polarisering av olika slag. Ja. Och det gäller ju inte bara det som du nu beskrev. Det gäller ju även de som vill att... den här ryssofobin, eller vad man nu ska kalla det. Och om man nu försöker se nykter på det här kriget, hur det faktiskt har uppstått och varför Ryssland gör som de gör. Mm. Alltså, då är man ju på något sätt rysskramare och Putinvänlig och hela balletten. Ja. Även om man bara försöker få en heltäckande bild. Ja. Den är nog känsligast just nu. Tidigare var det vaxet, men där är folk avfärdade direkt. Och återigen, läs på historien vad som hände 2014 och vad som har pågått de här länderna emellan. Mm. Nedmonteringen av hela Warszawapakten, där Ryssland blev väldigt ensam, gick över för Sovjetunionen. Hur NATO växt. Och jag menar, just här i Sverige, ja men ska vi tillåta till exempel USA placera kärnvapen på svensk mark? Ja men vi blir ett ännu större hot mot Ryssland. Och jag menar... Det är så här, titta på alla delar och dra din egen slutsats liksom. Det är inte bara en parts fel, för att folk lider i alla krig. Och det är ju ledarna som håller på oavsett. Och då måste vi ta hänsyn till att vi måste få slut på det här. Och ingen har pratat fredssamtal. Nu är det Kina och typ Ukraina som pratar, eller inte Ungern pratar fredssamtal. Macron till och med har börjat prata om att liksom prata med varandra istället. Men, Stoltenberg står och säger, ös in mer vapen. Vi får ingen fred med vapen oavsett vem som är the bad guy. Det här vägrar folk att se, utan då har man bara, det är rätt att kriga, för det blir fred. Ja, vi stödjer rätt sak, säger man. Ja. Och de som får lida, det är ju framförallt det ukrainska folket, och sen indirekt vi också, i och med att man importerar ingen rysk gas. Efter att när Nord Stream-ledningen sprängdes till exempel. Det är Tyskland särskilt kännbart för deras industrier där 5-6 gånger gaspriserna och hyper, eller att säga, den här jättehög inflationen och allt annat. Som bland annat, det helt förklaras av det, men delvis. Ja. Och på många andra sätt drabbar det ju oss också. Ja. Och vill man ha ett slut på det här så är man det ena och det andra liksom. Ja. Nej, men folk behöver, det blir avledningsmanöver att man hela tiden pekar där och så håller man på med något annat. Och Nord Stream är ju en sån här typexempel där Biden själv har stått och sagt att de kommer att sänka skiten. Det har han ju själv sagt, och det är ju andra amerikanska röster, och nu håller man ju på i USA och utreder det här. Det är ju fler och fler som fattar, och vi hade anhört som var ute och skrev de här liksom Pulitzer-belönan. Ja. Nej, men han är dement. Han är ute. Så här försöker man hitta på. Nej, han är jätteklar vaken. Jag hörde det senast när han pratade. Det är en mycket vaken människa. Till skillnad från Mr. Biden. Ja.
som går omkring och ser låtsasmänniskor medan han liksom, och, alltså han är ju helt borta, han är ju dement, det har jag sett från dag ett. Och den sitter man på vår vän Joe, och så ska vi hålla på honom och låtsas att han, alltså det här med nakna kejsaren liksom, kejsaren är naken, det ska man inte se, han är påklädd. Ja, och man kan ju fråga sig då, om man tror att han vill väl, sen när har USA i modern tid inte velat starta ett nytt krig liksom någonstans där på det gynnade militärindustriella komplexet. Eller hur? Eller hur va? Och jag menar, och fort jag då, det finns säkert någon så här, han är Putin-vänlig nu för att han inte bara tar avstånd från Putin och sen sväljer alltihopa. Nej, jag tittar på alla delar. Putin är säkert inte en skön människa. Det är inte Zelensky heller, han är en skådespelare. Han har massor, det vet jag, stoppat undan massa hundratals miljoner på olika konton på Caymanöar och allt annat. Och du har, Ukraina har jag verkligen forskat på, det är bara för folk som vill undersöka. Det är ett av de mest maffiatäta länderna i hela jävla världen. Och jag själv personligen en polare som hade ukrainska maffian efter så här bara för 2 år sedan. För att de tyckte han hade blåst dem i en affär. De skulle mörda honom här. Alltså det är så mycket maffiastrukturer. Så Ryssland är inte bara bad. Och Ukraina är inte bara good. Utan det finns liksom gott och blandat i båda leden. Ja, precis. Och är det något avslutande tips du vill ge? Nej, men överhuvudtaget innan du uttalar. Läs på ordentligt. Gräv ner och lär och lyssna på andra. Alla människor är unika. Och vi har en förbannad rätt att ha vår personliga åsikt. För vi har inte trampat i andra skor. Det innebär att vi är inte allvetande var och en. Ödmjukhet är en ganska bra egenskap hos människor. Liksom att vara lyhörd. För det finns ju en chans att du kan lära dig någonting mer om du börjar lyssna. Istället för hela tiden bara säga nej. Det är sant. Man kanske ska fråga sig om man inte håller med någon. Eller om någon kanske väcker upp en starka känsla. Och försöka tänka efter lite att. Okej, varför tycker han eller hon så här? Eller finns det något jag kan lära mig? Ja. Finns det något som jag inte vet? Ja. Så sånt ödmjukhet och nyfikenhet. Ja, och sen framförallt så här, fråga sig själv, varför blir jag så upprörd? Ja. Om jag är helt trygg i min sanning så blir jag inte upprörd. Men uppenbarligen blir jag jävligt upprörd. Ja, men det var härligt, nu fick vi lite barn här också som passerar förbi en till skolklass. Ja. Ja, det handlar om barn. Som... Ja, det handlar om barn. Det här var riktigt. Ja, det var riktigt. Och inga S-barn. Ja, precis. Ja. Nej, men generellt så är det det liksom. Var mer ödmjuk. Du vet inte allting. Och det är en jävla egoism att döma människor och tro att du vet bäst. Om du inte har läst på. Om du inte överhuvudtaget har på fötterna i det du säger. Ja, det är aldrig för sent att bli ödmjuk heller. Eller att så att säga... ta sig ur bubblan. Nej. Vissa tror tyvärr att det är det och stannar envetet kvar. Ja. Just för att många känner indirekt att det är för sent att ändra sig nu. Nu har jag lagt ner så mycket tid och energi på att, det här, på att ta parti för den här sidan eller för den här saken. Precis, precis. Och sen är det väl lite den här gyllene regeln att byta skor med varandra. Alltså att det här jag sänder ut till dig nu, uppskattar jag det själv på andra sidan som mottagare? Är svaret nej? Ja, men låt bli det då. Alltså lite gör mot andra som du vill att de ska göra mot dig själva. Mm. Så att det är liksom så människor agerar. Att jag ser ju att folk lever efter den svarta regeln. De sitter och spottar på andra. Sen om de spottas tillbaka, då blir de jättekränkta och så här, det har fått massa hat på mig. Alltså det finns en del personer som är publika också. Alltså när jag tittar på dem, de sitter och anmäler andra för hatbrott. Sen sitter de och är värsta hatarna själva. Då kallar folk för idioter, brottslingar, snorslevar är en viss person som håller på och kallar andra för. Alltså, så att det blir bara ren jävla humor. Och det är sånt här jag vill lyfta, liksom den här galenskapen. För vi måste först lyfta problemet och titta på det ordentligt för att sen kunna skapa en lösning på det. Exakt. Och jag tror jag har fått alla de svar jag vill ha. Det tror jag ni lyssnare också har fått. Men tusen tack ska du ha, Lennart, för att du beskrev hur man kan ta itu med det här alltigenom ökande samhällsproblemet som det faktiskt blir på många plan för familjer och
och enskilda och företag och skolor och allt vad det nu är. Ja, precis. Stort tack ska du ha. Tack ska du ha. Tack till alla ni som har kollat ända till slutet, trots allt oljud och buller som smög sig in ibland. Men jag hoppas ni har hört oss ändå. Ja, men det här är livet. Ja. Att sitta mitt i livet är roligare än att sitta isolerad i en studio. Ja, det är sant. Sant. Ja. Vi är där det händer, som man säger. Hela tiden. Ha det bäst. Hej då.